13 under till 4. Bestäm a. Talet a så att linjen ax minus 5y plus 3 är lika med 0. Går igenom punkten 2 och negativ 3. Ja, ni har x och y där. Så ni kan väl klara det. Vi kan väl klara det. Och du kan klara det, kan jag säga. Så vi tittar. Så har vi och x minus 5y plus 3 är lika med 0. Här är x, här är y. Så a multiplicerar med 2 minus 5 gånger negativ 3. Vi skriver på det här sättet. Det är snyggare. Plus 3 är lika med 0. Vad har jag gjort där nu? Pausa. Och då bara och förenkla nu då. 2a min är plus 15 plus 3 är lika med 0. Så har vi 2a plus 18 är lika med 0. Minus 18 där. Minus 18 där också. Så har vi 2a är lika med. Den här blir 0. Negativ 18. Det där med 2 vill vi bara ha a. 2. Så går jag upp så att ni ser. A är lika med negativ 9. Så för att den där linjen går igenom 2 och negativ 3. A måste vara negativ 9.